Doggy Doggy Little och alltid smiley, du vet hur vi gör det. Och vi är alltid med Herren, med Jesus, med Gud. Now we're talking. Han är vägen, sanningen och livet. Glöm inte bort det, lev här och nu. Ybertung. Vänta inte, tiden vänta inte på någon. Så gå ut i världen och lev. Och lev. Och bara njut så mycket du bara kan. Varje dag är en välsignelse. Underbart, jag gillar dina delningar. Och vi välsignar alla er också. Jag tänker bara kort. Kom ihåg att ni älskade. Det är helt riktigt. Jag bara tänker kort. Vi står i Snösätra. Jag ser ingen snö här, men vad betyder Snösätra för dig? By the way, bara. Snösätra är kulturens borg här i industriområdet. Det var så mycket konst, musik, kärlek och sådana väggar som bara är glada. Man blir bara så inspirerad och man bara fylls av glädje och bara vill gå ut och skapa ännu mera. En stor palett med kärlek. Gud välsigna dig. Tack så mycket. Gud välsigna alla som tittar på det här. Ciao. Glöm inte bort att han älskar er alltid. Blah, okay.